Før vi begynner, skulle ikke du nå ha med deg din hund, fikk jeg beskjed om. Vill du ha med honom? Altså, din hund alltid velkommen hos meg. Det fantastisk. Det her altså, det tequila. Det tequila, och han en arbetarhund. He's a working dog. Og det altså, et nyttig djur du kan bruke den til. Jajamensan, jag brukar honom på scenen. Han är en brukshund, så heter det. Men du, jeg undrer, fordi han har jo for øvrig et veldig intenst blikk. Du skulle också ha det om du bodde med mig. Ja. Dessutom, Fredrik, ska du veta att han brukar vara den här färgen. Så stressamt är det att bo med mig. Han är vit. Åh ja, han det. Just det. Britt Ekland, du jobber jo mye fortfarande. Jeg ser det, jeg leser jo om deg på Twitter og i andre sosiale medier. Ja. Du kaller deg selv actress, mother and dog owner. Dog mother? Jo, men det är ju det jag är. Ja. Og du begynte tidlig. Du var altså 21 år da du fikk din første store kontrakt. Det var en kontrakt med Fox. Ja. 7 filmer. Ja. Och så mötte du Peter Sellers. Det var Fox som skickade mig till London för att börja min första film. Och så satte de mig på samma hotell som Peter Sellers. Fast jag bodde i en städskrubb. Och han bodde i en stor suite. Ja, alltså Peter Sellers var jo veldig stor stjerne. Kjent for mange som Pink Panther, fra Pink Panther-filmene. Inspektør Clouseau. Men på den tiden var han enormt berømt. Han var veldig morsom. Veldig rolig. Ja, det var han. Var han rolig privat? Nej. Det fanns ingen Peter Sellers. Peter Sellers var en... på engelska heter det impersonator. Han hade ingen egen persona. Alltså han kan sitta här och spela upp för dig, men så fort han gick av scenen så var han var ju maniskt depressiv, förstår jag idag. Och jag hade ju gett honom medicin mot det. Om de hade upptäckt den på den tiden, men det hade de inte. Det fanns ju lithium som han skulle ha gått bra på. Nej, men det stämmer, det är bara så. Du vet, maniskt depressiva människor, de måste medicineras. Bipolar heter det också på engelska. Men kjente han på det sättet selv, eller vad? Alltså, man visste ju inte vad det var. Det fanns ju inte på tidiga 60-talet. Men han hade det väldigt svårt. Han gick ju in i ohyggliga depressioner. Och han var väldigt mycket upp. Och så ner. Och så upp. Så att alla de klassiska tecknen på det fanns ju. Så alltså dere giftet dere jo veldig fort. Altså etter 10 dagar. Rekommenderade inte. På en app, da vet jeg. Ditt andre veldig berømte forhold, eller tredje, når man regner inn tequila. Ja. Og det var jo Rod Stewart, som du møtte senere. Ja. Hva var den største skillnaden på å leve med Rod Stewart og leve med Peter Sellers? Veldig ulike personer. Alltså, om vi talar så här materiellt sett så var det ingen skillnad. Det var privatplan och limousiner och Gucci och Plaza Anthony och du vet. Men med Rod Stewart, han var ju väldigt, kan man säga, kärlig. Han tyckte om att pussas och kramas och gullas och nu. Han brukar kalla mig Puppy. Du vet vad Pupp betyder. Ja. Det er ikke det jo, det är det som kommer ut ur chatten. Just det, ja, som man tar upp med påse. Precis det. Och jag brukar kalla honom Soddy. Ja, som betyder? Ja, på engelska finns uttryck där man säger oh, sod it. Det betyder sådär bara. Precis. Så det var smeknamnet? Ja, det var våra smeknamn. Men är det riktigt? För någon, jag har läst i någon tidning att han brukte dina trusor. Ja, men inte efter att jag har använt dem.
Nej, Men, okej. Men han brukte... Nej, men det har de skrivit i tidningen att jag brukar skicka honom mina använda underbyxor. Ja. Det är ju inte klokt. Jag är ju svensk, jag är hur pryd som helst. Men det är ju likväl lite speciellt att han går i nya Nej, men jag måste förklara det här. Han hade väldigt, ska man säga, slinkiga och tajta scenbyxor. Och för att hålla paketet på plats så går damtrosor mycket bra, för de är så tajta. Ja, just det. Prova det någon gång. Jo, men jag tycker att om man ser på den här tiden, och detta är ju en tid som var väldigt sån jetset-tid i ditt liv. Och du kommer in i det var rätt turbulent i ditt liv på den tiden. Kände du att du hade likväl en kontroll? Det tror jag inte. Nej, det hade jag inte. Utan man sveptes bara med liksom. Och jag har ju aldrig planerat någonting. Man blir kär och så... Jag hade aldrig bott med någon förrän jag gifte mig med Sellers. Och jag hade ju nästan svurit på att jag aldrig skulle bo ihop med någon efter. Men jag flyttade in med Rod och det är ett stort steg, tyckte jag. Då hade jag i alla fall varit skild och så hade jag bott ihop, inte direkt bott ihop, men halvt bott ihop med Lou Adler, som jag har min äldsta son med. Och jag var ju kanske 30 då. Det får du googla sen. Jag vet inte. Jag kanske var äldre. Jag tror inte jag var yngre. Så det var ju ett stort steg. Och då, när man är 30, då tycker man väl alltså, det här är väl så det ska bli liksom resten av livet. För jag tyckte ju att jag skulle inte komma längre än till 40 i alla fall. Men 40 tyckte jag var urgammalt. Är du en person som har mycket kontroll över ditt liv idag? Jajamensan. Det är ordning, det är... Ordning och reda. Ja, för du tränar mycket, du håller dig väldigt... Ja, men jag menar alltså, du måste förstå att jag är svensk, men jag har inga sociala förmåner. Jag får aldrig gå in i väggen eller ta 6 månader ledigt eller gå till sjukkassan eller du vet, jag har ingenting sånt allt. Utan om jag inte jobbar, då finns det inga pengar. Och om jag är sjuk, ja det är taff, då måste jag jobba i alla fall. Så att jag är min egen produktion och du vet ju hur tufft det är att hålla en sån igång. Men du är känd för att hålla dig i otroligt god form. Bland annat med en teknik jag aldrig har hört om förr. Och det är att du går baklänges. Springer baklänges till och med. Springer baklänges. Jo, men det lärde jag mig. Alltså verkligen fysiskt bara går utan... men dessutom... Med spegel då, eller? Nej, det lär man sig jättesnabbt. Hur tror alla paparazzin? De tar en kurs i att gå baklänges. Du vet hur de går, så går de baklänges. Och det finns kurser att ta i det. Men har du gått den kursen? Nej, nästan. Jag tränade i Los Angeles och det här är kanske 5-6 år sedan. Och då var det en tränare som sa, har du prövat att gå baklänges på bandet? Sen bara, gå baklänges? Ja, sa han. Så då började jag. Och så, jag läser ju mycket såna här hälsomagasin. Och så, då stod det att man bränner 20% mer fett om man springer baklänges. Du har ju... Jag tänker att du genom ett helt liv så har du blivit berömt för och berömmad för att du är vacker. Ja, men jag har... Det är ju kul och sådär, men jag har ju aldrig sett mig själv sån. Jag tyckte bara jag såg ut som en vanlig svensk tjej, som alla andra. Det finns 1000 som mig i Sverige, säger jag till alla. Och de säger, vad snygg du är. Så jag, då ska du åka till Sverige. Det finns mycket längre och mycket smalare och mycket snyggare än mig. Men vad slags självbild har du haft? Ju mer du blir på något sätt, alltså ditt utseende blir ju väldigt bekräftat. Vad gör det med ditt självbild? Jag är bättre på att uppskatta vem jag är idag än jag var för 20, 30, 40 år sedan. Hur då? Nej, jag tror att i och med att man blir äldre, det är inte så farligt att bli äldre, kom ihåg det. Då får man en ny syn på livet liksom. Du fick ju leva närt sjukdom då din mamma blev väldigt sjuk tidigt. Ja, hon hade Alzheimers och hon fick det väldigt ung. Hon fick det omkring
i 56-7-årsåldern. Men i Sverige visste man inte om det. Man tyckte bara, ja men mamma är lite gammal nu, hon har blivit lite konstig. Hon står vid gatan i flera timmar och bara tittar innan hon går över. Och så har hon ingenting i kylen. Hon säger i alla fall att hon har ätit. Jag bodde utomlands med mina bröder, jag har 3 bröder, de bodde i Stockholm. Så de gick ju och gav henne mat, men vi tänkte aldrig på det. Du vet, det var bara en sån här grej. Hon kom till mig i Los Angeles och satt med yllemössa på i köket när det var typ, du vet, 30 grader varmt ute. Och så en sjal över axlarna och sa, men mamma, det är ju svinvarmt. Nej, det är dragigt. Och sen till slut så hade hon liksom ett breakdown helt enkelt och kom till en läkare och de gav henne eventuellt, efter ett tag så gav de henne diagnosen Alzheimers. Och då så sa vi bara, Alzheimers, vad är det? Ja, det finns ingenting man kan göra mot det. Adjö, gå hem. Och det var allt. Och du fick ta av henne? Ja, hon bodde hos min yngsta bror först och sen hos en annan bror. Och sen så, när jag gifte mig med Jim, då flög jag över henne till Los Angeles. Så bodde hon hos oss ett tag. Men det blev för jobbigt för att hon ville alltid rymma. Så att till slut, efter ett par år, så blev hon intagen. Och det tråkiga är att hon levde i 11 år till, så hon var 78 år när hon dog. Det är inte kul alltså. Så att nu är jag patron of the Alzheimer's Society in UK. Och jag gör i princip vad de vill. Om de vill att jag lägger mig på golvet och rullar för pengar så gör jag det. Därför att... Jag kunde ju inte göra någonting för mamma. Jag kunde inte göra någonting för mamma. Så nu gör jag det jag gör idag. Jag har gjort det i 15 år. Så gör jag det för henne. För jag vet hur tufft det är. Det att själv få vara vuxen eller äldre och frisk. Det är det viktigaste. Sen allting annat är bara... Och sen hörde jag på bakrummet här att du ska bli farmor. Yes! Det är fantastiskt. Det ska bli jättekul. Min son, jag sa till mina barn, gör inte som jag. Ha inte barn tidigt. Ha kul, res, partaja, drick, gör allt sånt. Ja. Jobba, skaffa yrken, sen ha barn. Min son fyller 40 i juni, så han lyssnade på mig. Men du, hur blir det för din hund? Han blir bra. Han har vuxit upp med barn. Barn har hållit honom i öronen, håller honom i svansen, håller inte upp och ner. Lite svartsjuka kan du förvänta. Ja, men då får man introducera honom. Så där lite, lägga honom i vagnen med bebisen till exempel. Så där. Här, pussa bebisen nu. Ja, för det, alltså, bebisen får vilka platsen om det är på det sättet. Självklart. Självklart. Britt Ekland, är fantastisk att ha dig med här. Vi ska få in några fler gäster.